Bene, poi abbiamo finito. Dare a IQ, è la prima commozione della stagione a settimana. Quando si chiama commozione, non si chiama la sport per l'intero, utan vad man tränar är hela tiden kvar. Så skulle man träna så blir det lite konstigt, för det skulle vara två människor som väntar på att den andra skulle attackera. Och det kan bli liksom lite hela andra grejen. Det de gör nu är att de knallar omkring på knäna, det är såna här gamla samurajgrejer. För att det här kommer från samurajkonsterna förut, lite mer än vad vi har sett på film. Och det lär man sig att gå på knäna för att man satt i bordet, man satt i golvet, man käkade och sådär. Och blir man överraskad så blir man kunna göra något av det. Får inte se några ord för mig. Har ni redan gjort det? Man tar en minut, jag har inte pratat om det. Det här är falltekniken här. Grejen är liksom att man kastar varandra ibland. Och då behöver man ha en teknik för hur man ska kunna tackla det. Ja. En princip. Och den principen är att inte stå i vägen. Alla har varit här så flyttar jag på. I och med att jag har gjort det så bestämmer jag villkoren. Vi börjar den här. Nu står jag där man inte flyttar sen jag skulle vara. Det var så. Det där är från Sverige. Det låter som att ni improviserar det här. Det här är ett hårt intränat program. Vi har spenderat veckor på det här. Så, om han attackerar mig med sitt svärd så är det en bra idé att första bossen. Det är inte hemskt bra om han blockerar mitt svärd. Jag ska inte ens göra det för att det är svårt och det är ingen garant. Utan det enda säkra sättet är att man hugger det här skeppet. Men eftersom jag vet, och det finns här i själva poängen, jag vet att han siktade på hela uppbyggnaden. Och jag vet var jag var. Det betyder att jag vet vad han kommer att vara när han har tillfärd. Det är liksom så. Så i alla IQ-tekniker, oavsett attack, oavsett vad det är för attackform, och många av dem är väldigt snälla. Om man säger om du bara griper min hand, det är därför bara det. Så när jag börjar så kommer jag att titta på. Gör det samma. Känner igen den här grejen. Gjorde jag nyss. Man kan säga att det är som gör det så. Eller hur? Flytta på sig och vara. Jag ska säga definitivt. Så det är hela grejen också. Kan man göra det tidigare? När man vet vad det handlar om. Så han kommer för att gripa den handen. Vad är det vi? Jo, sen är det där med att ta bort det. Jag försöker komma på vad det är vi håller på med. Jag kan också. När man gör sådana här så övar man sig att koppla av. Att inte detta kraft. För behöver jag kraft så är det någon som är stärkare. Behöver jag inte det? Så kan jag göra på själva Superman. Det var det. Sen är det den här lustiga om vi tar det här. Om han griper mig. Första reflexen är här. Då fastnar han med mig. Men om jag säger till mig själv att jag stannar av. Då är det som hans gräsfält. Det händer någonting inuti honom. När han inte får det här motståndet i mig. Utan jag bara ger upp. Då tappar han sin kraft. Jag tror att han ställer fram. När vi tränar det här. När vi tränar här så övar vi oss alltså inte i att besegra en bedömning motståndare riktigt. Utan vi tränar oss i att
acceptera situationen och där är det hitta lösningen. Den lurar så fort jag säger jag ska inte känna mig bak. Nu vill jag ta till med den. Då dyker mysiga lösningar upp. Till och med betala. Jag tror det går till er. Jag har sagt att jag kan det. Jo, det kanske jag ska förklara då här med Anders Lisa med mig är att den antiteknik han gör och den motståndaren den är också applikabel om det är fler. När man flyttar sig ur vägen så flyttar man sig ur vägen inte bara för den som för tillfället är ute efter utan alla eventuella andra som också skulle kunna tänka sig vara ute. Så den här tekniken har jag gjort på det här. Nu ska jag göra den igen. Ett önskar det igen. Ganska smart va? Ska vi säga att vi kan det här?